Statliga svenska rymdbolaget SSC har meddelat att man inte kommer att förnya sina kontrakt med Kina eller göra nya affärer med Kina framöver. SSC förser kinesiska rymdprogrammet med markstationer för att styra rymdfarkoster och sända data. Kontrakten med Peking har gjort att den kinesiska regimen har kunnat använda sig av SSCs antenner i Sverige, Chile och Australien sedan 2011. Men rymdbolaget ändrar nu sin inställning till Kina på grund av den geopolitiska situationen. Enligt Totalförsvarets forskningsinstitut FOI kan Kina använda sig av sin tillgång till antenner på den svenska markstationen för militära syften. En expert på rymdlagstiftning och policy säger att Kina vill få bort sitt beroende av det amerikanskägda GPS-navigeringssystemet och att det är en del av Kinas större plan på att utöka sitt globala inflytande.